först håller direktören tal och säger till personalen: på grund av vår stora generositet får ni fira jul här i salen. Ät och drick och förtär så länge benen bär. Konjak åt far, likör och mor utlöser varje hämning. Vi tänder en gran och tomteblås, det skapar en vacker stämning. Fyrverkeri hurra, och tomten är full och glad. Och barnen dansar kring granen och utstöter julens sånger. Små grodorna är lustiga att se, vi hör minst 100 gånger. Och räven är kry och rask, och far blir med kaffekask. Lucia med sitt änglahår har tittat för djupt i glaset. Hon flörtar vilt med direktören som ska betala kalaset. Han söker gärna tröst vid hennes runda bröst. Så tror de fel, för igår blev han lagd i graven. Så vi mina öl och mjöl.